här är en video på Gustav, Fredrik och Edith. Och den gick ju så här. Började med G, som var tredje bandet, första strängen. 2G, G, G och så F, F, E, E. G, G, F, F och så jättelångt E, 2, 3, 4. Och så andra raden börjar med E. E, E, F, F och så G, lång, G, lång. Och sen G, G, F, F, E. Jag tar den en gång till. 1, 2, 3, 4. Yeah.